Jag gjorde. Ja, det ropade kleven åt dig. Va? Det ropade kleven åt dig, men... Jag låter nu som Ingela hela vägen tillbaka. Men var lite gladare, Mats. Kvittra, Mats, kvittra. Jag blir så stolt med Baby. Kom, kom nu, ja, kom, kom, kom. Om det inte fastnar så är det teflon, det har jag fått lära mig. Jag skulle vilja se filmen där du spelar in. Dennis klär vid en spis, så där tycker jag. Vad mycket du tar! Det här kommer inte gå. Så bra. Nej! Nej! Nej. Sakta.